När man tänker på kvinnofrågor så här kring internationella kvinnodagen, då är det ju många saker som är lika aktuella idag. Och jag tänker nästan alltid först på sånt som har skrivits av Moa Martinsson. En kämpe som ju är död för länge sedan, men som ju präglades av att hon skrev så mycket om arbetarkvinnornas roll och om de fattigas situation i samhället. Och dessvärre så är det väl ganska mycket som gäller fortfarande, tänker jag, som fattig pensionär och kommunist. Men jag ville dela med mig lite av vad Moa har skrivit i en text som handlar om hur hon blev författare och som gavs ut 1943, och det var ju när hon redan var färdig författare. Hon föddes 1890 och hon skrev ju väldigt tidigt, men publicerade inte så mycket från början, i alla fall inte som böcker, för att hon blev refuserad helt enkelt. Och hon berättar ju själv om att det är svårt att vara författare när ens hjältar är sådana som de som bestämmer om bokutgivning inte vill veta någonting om. De tyckte det var tråkigt med alla dessa fattiga människor som hon skriver. Så att från början publicerar hon ju mest i olika tidskrifter, till exempel Arbetet och Brand, som ju var en anarkistisk tidskrift. Men sen så småningom så arbetade hon sig in mer och mer i bokutgivningsvärlden också. Och jag tänkte läsa en bit av vad hon själv skriver om hur det är att vara författare då och svårigheterna. Och det handlar lite grann om det här att man har något att berätta, och det hon vill berätta är mycket i samhällsutvecklingen, den nya tekniken som kommer i samband med bilar och allt möjligt sånt som kom på 1920-talet då när hon skrev det här. Och jag tycker att det har ganska stor likhet med dagens läge med teknikutveckling och förutsättningarna för att berätta, även om de fattiga som finns idag också som inte har samma teknikmöjligheter kanske. Moa skriver: jag har en känsla av att den generation jag tillhör aldrig mer kommer igen, och att vi har oändligt mycket att berätta, vi som stått med båda benen och med fullt medvetande och mogna sinnen i två epoker, en epok i döende och en i vardande. Vi har arbetat på det gamla hårda sättet och vi har prövat det mest moderna. Vi tog emot bilen med förtjusning. Vi såg upp till teknikerna som vildarna idag ser upp till den vite mannen. Vi trodde teknikerna om allt, om att kunna skapa lyxalighetens rike på jorden. Jag har sett gamla oxkuskar stå och stryka den moderna traktorn över kylaren. Här behövs inga piskslängar, sa han. Här behövs inte stryk. De gamla beprövade kuskarna och dagsverkarna och alla hårt arbetande människor önskade gott för uppfinnare och tekniker. Men deras avkomma fick uppleva att maskinen blev en fiende. Något hade hakat upp sig. Något varken uppfinnare eller arbetare kunde rå på. Och ändå, trots krig och hat och ångest, jag tror ändå på tekniken och på framtiden. När kritiken anmärkt på innehållet i mina böcker, att mina personer varit för grå och fattiga, en och annan kritiker har rent av hånat detta att skriva om fattigfolk, och dock är fattigfolk den största delen av mänskligheten. Ja, då har jag blivit ledsen. Inte så mycket för min egen skull. Kritiken har ju mycket prisat min konstnärlighet också. Men för deras skull som jag skildrat. Jag tyckte jag dragit mer skam över dessa människor än de hade att bära redan förut.
Men jag vet att det är bland jordens anonyma massor som ny vetenskap och de största äventyren växer. Det är därifrån som hela jorden och människornas kultur förnyas. Arbetande folk och kärleken är det enda som för mig är värt att skriva om. Så berättar Moa, och hon tycker i allt vad hon skriver att det är viktigt att berätta, att alla berättar, även de fattiga, och att kvinnorna berättar om sitt läge. Och jag tänkte ta en sak till som Moa Martinsson har skrivit. Och det är en dikt som gavs ut 1937, det är ganska länge sedan. Men andemeningen är lika giltig idag, att vi måste berätta för att andra ska kunna förstå och för att alla ska kunna tillsammans förändra. Dikten heter Världens väverskor. I tidernas gryning började vi vår väv som blev ändlöst lång. Vi är och de namnlösa nornorna vi som glömdes i bardernas sång. Vi sökte vår väfta kring jordens rund. Vi fann ull och lin och en silkesmask med färdig spole i ett mulbersträd fann vi en dag i doftande lund. Vi vävde för levande stora och små. Vi vävde Guds moders dräkt också. Vi vävde för krig och Satan. Vi vävde, vi spann för kyrka och Gud. Vi vävde för bödens röda skrud. Vi vävde efter lag och Bibelns bud. Vår väv blev längre än Vintergatan. Den räcker att svepa hela vår jord i varv på varv till ett jätteknyte att dölja dess nakenhetslyte. Ty hur vi än vävde och hur vi spann, väven dock aldrig räckte att skyla var frysande kvinna och man. Av säkra en dräkt för ett kommande släkte. Barnen föds både vinter och sommar. De föds nakna till livets dom. Men lammen föds och linet blommar och bomullsbusken dignar av blom. Aldrig den slutar vår väldiga duk, aldrig vi väver den sista dräkten. I krigssirenernas vrålande tjut vi väver för kommande släkten och lyssnar till blodets siren i vårt öra som susar om liv, om skydd, om huld. Aldrig vi frågat, herre, vad skulle vi göra? Ty vi sonar så fort våra händer förmå hårdhet, orätt och skuld. Ni alla som väver med tanke och ord, väv en duk lika väldig som vår. En duk av värme kring hela vår jord. Låt oss mötas i levandets år. I en värld där ingen är hädd och ingen naken, där ondskan är död och friden är vaken, där alla hjälper och ingen slår. Ni alla som väver med tanke och ord, väv en duk lika väldig som vår. Vi är och de namnlösa nornorna vi som glömdes i bardernas sång. I tidernas gryning började vi vår väv som blev ändlöst lång. Barnen föds nakna vinter och sommar, men lammen föds och linet blommar och bomullsbusken dignar av blommor.